Så, så började jag studera religionerna. Då, du fick närkontakt fram... med, med ja. vad det här innebär om ja. österländsk andlighet, ja. new age som vi kallar ja. det i Sverige. Då. Ja, precis. En del av det, ockultism står det ja. också. Ja. Har du uh, något, Exempel som du kommer ihåg? Något du har stött på som... Ja då. Eh, det, absolut. Eh, jag kunde ju första resan till Sydostasien kunde ha blivit min sista resa faktiskt. Eh, men, men genom Guds nåd så klarade jag ju mig. Eh, vi hade ovanligt nog en ledig helg i Indonesien. Vi hade intensiva möten runt om. Men så hade vi en helg när vi plötsligt var lediga. Och då föreslog jag att vi skulle åka till Bali och vila. Eh, och en man gjorde sällskap med oss. Han sa att han var pastor. Eh, men det var en lögn, fick vi veta senare. Han var egentligen en, en okultist en shaman. Mm. som hatade missionärer. Och han hade fått då tag i två... En plan? Då. Ja, nu hade han fått tag i två lam här som han skulle skulle behandla på sitt vis. Mm. Så när vi kom till Den Pasar på morgonen, Den Pasar, huvudstaden på Bali, så satte han, satt han igång och satte han igång och ringa och arrangera möten på Bali och i en, i en, på en ö som heter Lombok. Han, han berättade inte för oss vad han gjorde. Men jag såg två kvinnor som tittade på oss och grät, började gråta väldigt. Vi kunde inte kommunicera med dem. Men de grät och grät och jag undrar vad de gråter de för? Men för att göra en lång historia kort, de förstod vad han var ute efter. De, de såg, nu har han fått två, två missionärer han ska skada här. Mm. Han förde oss till ett hotell i den, bas, den Pasar, det var en bungalow. Och vi såg att, ja, i, i nämligen Bali är hinduiskt. Resten av Indonesien är muslimskt, plus kristet också. Men Bali är hinduiskt och vi såg hinduer gå där i trädgården till den här toaletten lägga ut offergåvor åt gudarna och sådär. Ja, ja, det, det, vi hade ju sett sånt. Så det. Men sen vaknade vi, vaknade min kamrat första natten av någonting hemskt som hon hörde. Men hon kunde inte förklara vad det var hon hade hört. Så jag frågade henne flera gånger, vad var det du hörde? Nej, hon kunde inte förklara det. Mm. Nästa natt så vaknade jag av det mest fruktansvärda ljud jag någon gång har hört. Jag blev alldeles iskall. Eh, det var, jag låg med huvudet mot bambuväggen. Eh, så alla ljud kom ju in obehindrat utifrån. Och alldeles utanför bambuväggen där så hörde jag tre skri efter varann. Hemska skri. Och det var som att få ett. Ett titthål ner i, i förtappelsen. Det var, jag, jag kunde höra i de här skrien som jag hörde. Den ångest och pina som människor som har gått förlorade hade. Var det människoskrik? Ja, jag blev, jag blev helt iskall. Och, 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 och sa, men Gud, sa jag. Jesus, sa jag. Vad jag än måste utstå för ditt namns skull så måste den plågan vara skön jämfört med den pina som de här förlorade människorna har. De som hade gått evigt förlorade. Jag hörde, hörde skriet och ångesten ifrån dem. Så jag blev alldeles stel av skräck. Och jag frågade då den här så kallade pastorn vad det var, om han hade hört det. Han förnekade först men sen kom det fram. Jodå, det här hotellet tillhör en satans dyrkarklan. Och deras överste präst har varit här nu på nätterna och åkallat Satan. Det var för att skada oss. Han hade försökt sätta en förbannelse på oss. Och om det nu var det, eller att vi hade varit oförsiktiga med mat och dryck på restauranger som vi togs till. Men vi hamnade på sjukhus i Surabaya på Östra Java en, en, en par veckor efter det där. Men som väl var, det var Frälsningsarméns sjukhus. Och jag hade tre goda vänner från Sverige, sjuksköterskor som jobbade där. Så vi blev väl omhändertagna. Men vi kom hem som på benrangel. Vi hade ens rest i sju eller åtta, närmare åtta månader runt omkring i olika länder i Asien och bara upplevt underbara saker. Kyrkorna öppnades för oss. Jag kunde predika i vilka kyrkor som helst. Till och med i jong stora kyrka i Seoul blev jag inbjuden att predika i två möten. Och han, jong tolkade mig i det första mötet. I det andra mötet var det en amerikansk missionär som tolkade. Därför att jong sa, du talar bättre koreanska än jag. För han hade blivit andedöpt och då fått koreanskan. Mm. Så, så han talar bättre koreanska än koreanerna själva. Mm. Så, så vi hade bara upplevt underbara saker hela tiden. Så vi misstänkte ingenting ont. Mm. När den här mannen sa att han var pastor och att han skulle ordna så att jag fick ha möten på Bali och Lombok och så här. Mm. Så, så det var den första riktigt svåra Ja, mötet med österländsk andlighet, det var mm. riktigt illa. Men Herren höll sin hand över oss. Ja. Om du vill hålla uppe varje bok och berätta lite kort. Mm. För det första kan man undra, det är över har nästan 200 sidor i den här boken till exempel. Mm. Vad handlar den om? Ja, det är ju så. Jag upplevde ju då sen, eller vi märker ju sen, att österländsk religion väller in över Sverige och öst, äh, västvärlden. Och man kanske inte alltid tror att det handlar om religion. Man säger att det är mindfulness, det är yoga, det är meditation, det är tai chi, qigong, kampsporter och så vidare. Om man tror att det här handlar bara om sport och, och, och fysiska övningar. Man förstår inte att det har en andlig dimension i det här. Och eftersom till exempel mindfulness har blivit så populärt. Och eftersom mindfulness det kan ha, ha ganska svåra biverkningar ibland faktiskt. Berätta lite kort för tittaren, Mindfulness, eller vad är det egentligen? Då? Ja, just det. Mindfulness, det, det, det kan översättas med uppmärksamhet. Rätt uppmärksamhet. Och det är byggt på Buddhas åtta stegs väg. Och det här, mindfulness, eller rätt uppmärksamhet, det är sjunde steget. Alltså, Buddha eh, kommer fyra teser. Allting är lidande. Lidande kommer från våra begär. Eh, begären måste dödas. Och de ska man få döda genom, genom den här åtta-falliga, åtta-stegs-vägen. Eh, jag har det uppräknat här, de åtta stegen. Men mindfulness, man, eh, psykoterapeuter. I, i västvärlden har tagit det sjunde steget i den buddhistiska vägen. Har man tagit och börjat kalla det för mindfulness. Och då eh, handlar det om att, säg människor som har problem, det kan komma till en psykoterapeut eller någon annan. Och då blir den personen tillsagd att eh, sitta och känna efter hur, hur känns det i fötterna, i benen. Hur känns det här och där i din kropp? Vad tänker du för tankar? Vad, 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 vad känner du för någonting? Eh, och meningen är inte att man ska avgöra om det är ont eller gott. Det som man tänker. Man ska bara låta tankar komma och låta tankar gå. Eh, man, man går på något sätt in i sig själv. Och... Eh, koncentrera sig på sig själv och sina känslor, sina tankar. Det ger ingen lösning till, till problemen. Eh, utan det kan ju kännas skönt att sitta vid en psykoterapeut och tänka hur känns det i tårna, hur känns det i benen och, och, och så här. Men det löser ju inte några praktiska problem. Men man, man har det här som man menar att man ska kunna slappna av, man ska kunna få perspektiv på vad som händer inom en och så vidare. Då. Mm. Var kommer den här, vad man säger, det sataniska in i biten?